innan ni skickar ut enkäten så är det några saker ni bör tänka på. Bilda en arbetsgrupp. På större arbetsplatser kan det vara lämpligt med en arbetsgrupp med representanter för både arbetsgivare och anställda, till exempel skyddsombud. Informera. Se till att tidigt förankra arbetet med de som ska besvara enkäten genom att informera om varför den görs och hur den ska följas upp. Det brukar göra att fler svarar på undersökningen. Samordna. Om ni är flera avdelningar som ska göra enkäten så kan det vara bra att synka arbetet. Till exempel genom gemensamt utskick och svarsdatum. Det är också möjligt att slå samman flera enkäter till ett gemensamt resultat för hela arbetsplatsen. Det gör ni på Mina sidor. Kom ihåg, för att få ett resultat behöver minst 6 personer ha svarat. Om arbetsgruppen är mindre än så och ni ändå vill arbeta med enkäten är det möjligt att diskutera frågorna tillsammans på ett möte. Planera. Arbetet efter att enkäten är besvarad är viktigt. Det är bra att redan nu planera för hur ni ska gå igenom materialet och ta fram handlingsplan med åtgärder. Det här kan ta ett tag, så sätt av tid för möten och se till att de är ordentligt planerade. Längre ner på sidan hittar ni en mall för tidplan som ni kan utgå ifrån. När ni är klara med planeringen är det dags för nästa steg, att skicka ut enkäten till medarbetarna.